Första gången du är här på att se make-up storieshow? Nej, jag har varit på make-up-shower innan. Och det brukar ofta vara jättebra fester. Och jag använder mycket av make-up stores produkter. Och har gjort det många, många, många år på grund av alla färger. Det ska bli jättekul. Det brukar vara extremt. Tack. Ja, tack så mycket.